Ja, idag ska jag lära er lite gammalt hantverk. Jag har plockat med mig några färska vedpinnar ut ur björk hem. De har jag sågat i små korta bitar. Jag ska göra ett gammalt sätt att göra små askar. Vi börjar med att borra ett hål i mitten. Så det är lätt att börja tälja ut den. Vi använder 10 mm borr här. Lite dålig kraft i borrmaskinen kanske. Nu var det ett hål i den här pinnen. Vi börjar med en liten kniv här. Vi börjar att tälja ut invändigt. Detta är ett ganska säkert metod att tälja på. Du håller utvändigt och kniven sitter fast invändigt. Det gör att man kan sätta ganska så små barn på och börja tälja på det här viset. Det är bara att köra runt och peta ut spånet. Nu har jag fått bort så mycket invändigt. Så nu kan vi börja utvändigt ta bort barken. Och då är det smidigt att hålla tummen in i och så skär man från sig. Risken är ganska minimal att man skadar sig. Då tar vi andra halvan. Börjar man där vid så är det svårt att lätta att börja mitt på och så kör man halva. Tummen in i, tälja emot sig. Då täljer du så, ha tummen som stöd, ett grepp. Så, nu var vi runt. Justerar vi upp kanten så den blev tunn och fin här. En 3-4 mm. 5 kanske. Då kan man göra den till en liten ask. Men då behöver vi en botten. Nu när det här materialet är färskt så kommer det att krympa. Bara av namnet krympask. Då ska vi göra ett litet spår. Och då har tillverkat ett litet specialverktyg. Det är en liten krok som jag vässat. Och den använder jag att skrapa ett spår på insidan av burken. Det är bara att gå på här. Runt om. I det här spåret sätter vi fast botten sen. Det trispas lite här. Vi får rätta till spåret. Så. Nu har vi ett litet spår på insidan där. Ett par millimeter djupt. Ska vi ha en botten. En liten träbit. Lägger vi den där. Rita av. Gör en liten markering så jag vet hur den satt. En liten lövsåg. Nu ser jag hur den satt så. Vi försöker fixa till den lite. Den får inte vara så tjock. Spåret är inte så brett. Nu är den ner tjocklek lite. Vi ser om vi hittar någonting att fila med. Ta en sån sandpappersfil. Det gick inte i riktigt. Kan man göra på olika vis. Man kan tälja lite till så att man får i den. Putsa här. Den här botten
som jag sätter i nu, den är torr. Och då krymper den ju inte på samma vis. Då spänner det bra. Nu ska vi se. Där ska den nog gå snart få i den. Tänder den här lite. Nu ska den nog passa i spåret där. Håller på det hållet jag hade. Jag får den på samma ställe. Rättar vi till botten lite här. Nu sitter den där. Inte så helt jättehårt. Ska vi vara nöjda med denna nu? Ta ytterkanterna lite på den. Nu har det börjat att mörkna här lite på en del ställen. Det är det att jag har inte fått bort all barken. Det ser man inte första omgången. Men det hade gått några minuter sen. Sen blir det mörkt. Då går jag över den en gång till och tar bort det. Det kan ha det som snygg effekt också. Har jag nu kapat den här biten. I lite kortare. Så hade jag fått servettringar. Man kan ha tandpetare i dem kanske. På året. Den gjorde jag igår. Där sitter botten stenhårt idag. Den har blivit lite konisk. Den är lite bredare i underkanten här tack vare att den har klämt åt. Och sen så krymper den lite mer här. Det är bara på en dag. Lycka till! Krympteknik. Man kan ha en gren kvar och då får du en vattenhämtare som du kan hämta vatten med. Det finns möjligheter.